Jo, men den kommer ju vara väldigt varierad. Jag åker ut mycket till mina kunder, kollar vad de behöver ha på deras, till deras produktion. Och då kan det innefatta allt ifrån kemet till utsäde till gödning. Sen kan det vara ut och bara kolla i fält och göra gårdsbesök och kolla så och göra planeringar framöver, för att det är ju långsiktigt arbete vi arbetar med. Vad kommer vi göra nästa år och hur ska vi tänka nu? Rådgivningen är en stor del i det här säljarjobbet, för vi måste ha ett långsiktigt tänk. För då har vi den här långsiktigheten, då har vi också en lönsamhet i det, och det är ju den vi försöker bygga upp med lantbrukaren tillsammans. Så vi behöver ju ha en planering framöver, se vart vill vi komma, vad är det vi siktar på och hur tar vi oss dit. Så då blir det mycket att vi är ute hos dem, vi lär känna våra lantbrukare, vi lär känna våra lantbrukets produktioner, vad de innefattar och vad vi kan göra för att hjälpa dem så bäst vi kan på Swedish Agro. Men det roligaste jag vet, det är ändå kundkontakten. Det är jätteroligt att få vara ute med kunderna. Man får kolla i fälterna, man får en förståelse för hur deras dag ser ut. Och då vill man också försöka göra så att de, och underlätta deras dag så mycket som går. Men man måste tycka om att prata med folk, för det är det vi gör. Vi pratar väldigt mycket med folk. För kundkontakten är det viktigaste. Det är det viktigaste vi håller på med, och det näst viktigaste, det är ju bilen vi åker i, för vi måste ta oss till våra kunder, vi är ute hos dem. Vi finns alltid tillgängliga som ett bollplank för lantbrukaren att hjälpa dem så gott vi kan.